Välkomna tillbaka. Vi ska prata om barnböcker och jag har bjudit in inte vilken barnboksförfattare som helst utan Ulf Stark som jag har varit med så länge. Eh, kan du vissla Johanna som går på julafton i en annan kanal visserligen men den har nu gått där i 22 år med Per Oskarsson och den känner nog många till. Och nu är du aktuell med en ny bok. Mm. Välkommen hit. Tackar. Tillsammans med Per Gustafsson som tyvärr inte hade möjlighet att vara med idag. Nej. han som har gjort de här underbara... Ja. Teckningarna. Ja, det är ju verkligen, att göra böcker är ju verkligen en samproduktion mellan de mm. som gör bilderna och den som skriver texterna. Mm. Vem, vem börjar? Jag. Texten börjar. Texten börjar nästan ja. alltid. Ja. Och det här, om man bara kort, innan du ska läsa... nu. Huvudpersonerna heter Ami och Aron. Mm. Sen är det en annan, tredje person, eller vad man ska kalla det, för, med. Ja, precis. Det är... Det är en ande med också, som ja. de hittar i en mm. plåt. Precis som alla plåt, oljelampa så mm. finns det en ande i den här. En ande som också rycker in och rättar till saker. Ja, och, man vill... och blir framkallad vartefter mm. under bokens gång. Mm. Det är en oerhört härlig öppningsscen, för man förstår att de här barnen har som många barn har, en tuff bakgrund, mm. ett tufft liv också som de tampas med. verkligen. Men de har hittat varandra. de här ja, två. Och Du ska läsa, så får vi prata ja. mer om ja. de här huvudpersonerna. Är det någon här inne? sa med och knackar lite på plåthöljet. Det är klart att det inte är, pep rösten. Det är ingenting som pratar, era dumskallar. Och jag tänker inte komma ut. Jag tog kannan och skakade lite på den. "'Lägg av', västerösten. rösten. 'Vad tror du att jag är? En marakas. "'Lägg tillbaks mig igen och stick härifrån!'' 'Never, sa hon mig. Hon vara av locket och titta in i det lilla hålet. Sen gav hon kannan till mig. 'Ser du något? Undrar hon. Nej, ingenting', sa jag. "'Jag sa ju det, mörtgärnor. Jag är ingenting. Glöm mig!' Men det gjorde vi inte." Nej. Utan De finns, andra finns med hela tiden. Mm. Det, det, det är två barn med olika historier. Pojken Aron har en pappa som är en lokförare. Han är lokförare. Ja. Eh, Aron liksom brukar stanna, men nu har han inte stannat på länge. Så att det, det är hans längtan efter och kontakt med sin pappa igen. Han brukar stanna tåget eller åtminstone sakta ner och sakta kasta ja, ut en present. Precis. Ja, när det här tåget kommer, ja. och då står de förväntansfulla där i början av boken och mm. väntar på det här. Mm. Och så händer det inte. Nej. Nej. Och hennes pappa, eh, han sitter... ja, Han är föreståndare för den här skroten som Jaha. är eh, som egentligen det mesta i boken utspelar sig på ja. en gammal skrot. Nu börjar jag bli så gammal så att de saker som finns på skrotar är ungefär lagom att skriva om. tänkte jag. Och, och det är också så att idag har man ingen tillträde till en skrot, Nej, idag för har det man är det. Ja, och grindar och så Men i ja, den här världen ja, så ja. kan man vara ja. där. Eh, och Hon har ju ett problem med be, ett ben. Alltså mm. att Hon linkar lite grann och blir retad i skolan för det. Där. Mm. Svårt mobbad, faktiskt. Va? Ja. Mm. precis. Så att Hon då... ser inte fram emot att börja skolan igen. För Nej. att nu är det sommarlov. Och Då kommer den anden väl till pass. också? Den kommer väl till pass, men de kommer också väldigt väl till pass för anden. För mm. Anden är också en, en gnällig, liksom, mm. eh, inte så där jättesympatisk typ mm. som egentligen vill hålla sig kvar i sin oljekanna mm. och som inte litar på mänskligheten. ett dugg. Du har ju skrivit så otroligt många barnböcker. och jag har läst för mina barn genom åren. många av här jag tänker en sån här bok till exempel, Hur kommer du på en sån här historia? Ja, det. <laughs> hur kommer man på...? Det är lite som andar alltså, den här Boken börjar ju med ett avsnitt där de letar efter saker som de inte vet att de letar efter. Och så säger Amis ja, pappa... att, ja, men Hur vet ni då om ni hittar det? Ja men Det känner man på sig, säger de. Ja, jo, i och för sig. för Det var ju så jag hittade min fru också. när Jag letade efter mm. något jag inte visste att jag letade efter. Så att I allmänhet hittar man det som man egentligen inte letar efter. Mm. Jag tycker författande är lite grann som att leta efter det man inte vet att man letar efter. Och och så kommer det vart efter och ja. växer fram. Och sen kan man ju kanske känna igen en oljekanna från Astrid Lindgrens pilsnerflaska, mm. alltså den här anden i pilsnerflaskan. Eller. Så att precis så vävs det ihop i huvudet, sånt som man själv har varit med om. Längtan efter pappa-längtan har ju funnits i väldigt många av mina böcker. Mm. till exempel. Har du Och, haft det själv? Ja, det har jag jag fortfarande. Han är ju död nu, så nu mm. kan man eh, samtala med honom mm. eh, utan att han... Eh, det är egentligen det är enklare att umgås med dem efteråt. Någon som inte svarar riktigt. Ja. Men du, Jag tänker också på hur barnboksdebatten har varit de senaste åren. där Böckerna har blivit så PK. Liksom, man får inte använda vissa ord. Man ska tänka hela tiden på att man ska uppfostra barn. De är moraliska. Mm. Det är inte som Astrid Lindgren var en gång i tiden. Och... Nej, då var ju både Lennart Hälsing och Astrid var ju i opposition till det här. Mm. Jag menar, efter krigstiden så ville man skapa en människa som var fantasifull, som var lekfull eh, och inte uppfostras till att gå i led och i takt. alltså Det här bismarckska skulle bort, mm. som hade funnits tidigare i barnböckerna. också. Och istället blev det ju då Små rabulister liksom, mm. som gjorde upp uppror och klättrade i gardiner och hängde. Och klängde. Och, ja, precis. Kusin Vitamin mm. som hänger i en gardin, och Pippi och Emil. Och, sådär. Mm. Men, och sen väjde ju inte heller... Astrid för de svåra ämnena, som döden till exempel i Bröderna Lejonhjärta. Och, och det finns ju Mio, och min och minio också. Man fort, alltså, det kan man ju ta upp som ämnen ja. idag också. Alltså, det är de okay. här stora existentiella frågorna. Mm. Men ibland blir också döden en hanteringsfråga. att Man mm. hittar någon död fågel och så ska man gräva ner den. Och mm. Då är det ritualen kring döden, kanske inte så mycket sorgen. Och sådär. Mm. Jag tror Men du som... har ju saknat det här upproriska. Ja. Både det upproriska och det riktigt allvarliga jag tycker mm. att man kan sakna. båda två sakerna. Mm. Det har ju blivit en debatt där man rensar bort eller byter namn i böcker. Tintin är mm. ett exempel, mm. Pippi ett annat. Man fick inte säga som Astrid skrev, negerkung, utan man bytte ut mm. mot Söderhavskung. Mm. Vad tycker du om de här sakerna? Alltså, vissa saker tycker jag är bra att man tar bort. Mm. Även att Astrids Därför att Orden har fått nya betydelser, mm. som de inte hade på den tiden. Eh, samtidigt så kan jag ju känna att man reda, raderar bort lite av historia. Alltså det, det är lite sådär som att man raderar i historien och gör den lite bättre än vad den faktiskt har varit. Eh, men man kan inte... Eh, Ta bort slaveriet ur böcker som handlar om slavhandel eller så. Mm. Utan man måste ju också ha en kontakt med det förflutna tycker jag. Mm. Men tycker du att det har blivit bättre sedan den här debatten kom igång? Eller? Ja. eller jag, det är mycket möjligt att man har vant sig. Alltså, mm. Det är ju faktiskt Självcensur tror jag är mer vanligt än censur. det? Mm. Alltså, ja, man ställer in sig på något vis och vet att ja, men det där kommer ändå inte... Mm. Eller det bokklubbarna kommer inte köpa. Nej ja, men så Ängsligheten så blir ja. normaliserad. Ja. Har den blivit det hos dig också? Mm, det vet jag inte. Det är ju, eftersom det är osynligt ja, så det, vet man det inte riktigt. Hur men det, påverkad man är. Nej. Men det kan ju vara så där också, att man, med, att man, med, man vill så väl, och så vill man kanske ha någon som kommer från en annan kultur med en bok. Jag skrev en bok nu som heter Oskar som inte har kommit ut än. Och där, där är det Ulf-personen, och det handlar delvis om min barndom och mina och Då eh, fick jag frågan om man inte kunde göra Ulf liksom mörkhyad. Och då skulle det kännas väldigt konstigt tycker jag eftersom jag har varit mitt vanliga utseende under kanske tio böcker tidigare. Så mm. eh, så att det är så att det det... Det tycker jag inte. Alltså just det, här att det ska finnas en representativitet i mm. barnböckerna. Samtidigt saknar man väl barnböcker? Vi hade ju pratade vi om filmen som skildrar förorten. och, mm, och det som finns där med Mycket värme, ja. men också med allvar. Mm. Den typen av böcker saknar ja, man. Ju. Absolut. och jag tror ju att Det kommer säkert att komma när de som har växt upp i förorten och kommit från andra kulturer. när de börjar skriva sina egna böcker. Mm. Och att Då vill man ju ha de autentiska, ja, inte tillrättalagda ja, böckerna. Ja. Men, men tror du att det har blivit mer som nästan läroböcker idag, mm. barnböcker? Jag tror, jag tror att en del av det var ju den här oron som uppstod av att man tittade på läskunnighetsprov och såg att Sverige... Jag sackade efter när det gäller läskunnighet. Och då kom det ganska mycket böcker som jag tycker såg mer ut som läromedel mm. än, som, än som riktiga böcker. Hur då? På vilket sätt? Alltså, korta, otroligt enkla böcker med små intriger. Som löste sig på slutet? Ja. precis. Alltså, någon slags lösgodisböcker. Kan man mm. kanske kunna säga. Och det, vad tycker du är ett, en bra barnbok? Är det det som, som du har gjort, och som Astrid faktiskt också väldigt mycket gjort? Man tar tag i de stora frågorna som barn grubblar ja, mycket över? Ja. Alltså jag tror att det är bra med ett rikt utbud, med böcker som, ja. som har många olika... Jag menar att det är väl det som är bra i böcker, att de inte liknar varandra. Men för mig är det väl viktigt att ta upp sånt som jag själv kan tänkas vara intresserad av och det är ofta frågor där det inte finns ett svar, mm. och det är ju existentiella frågor. Jag menar skolan idag, den, där är det ju väldigt mycket så att vad som tas upp är ju sånt där det finns svar, det finns facit. Eh, medan de stora frågorna, där finns det ju oftast inget svar. Och där är man ju som vuxen ungefär lika lika frågande som barnen, och då mm. kan man mötas på, på någon slags samma nivå. tycker jag. Och prata vidare. Ja. Mm. Jag tänker på Kan du vissla, Johanna, som jag inledde med. Mm. Det är ju verkligen det här att någon som man tycker mycket om dör. Mm. Som den handlar om. En dag finns han inte där längre. Mm. Och Det är ju också så så sorgligt, men ändå... så De här barnen går ju vidare på något sätt som barn ofta gör. Mm. Alltså Jag tyckte ju att det var en... Det var ju, jag tyckte egentligen att det var tråkigare i början när man har en gamla farbror Nils som ingen kommer och besöker. Mm. som sitter ensam i sin kortlek. och som inte... Alltså han fick ett liv innan han, innan han dog. Och det är själva grejen tycker jag med den här boken, att, han, att förse Nils med, med barn. Mm. Att ge honom ett liv innan han går bort. Mm. Ja, den, och Den är ju så fint tolkad också. Mm. – Vad var det, Per som han sa att det här var en av de få filmer som han själv stod ut med att titta på. där han själv var med. Mm. Vi kan väl säga och kasta ut frågan till våra tittare. Och Det gör jag nu till er där hemma som tittar. Kan man skriva om vad som helst i barnböcker? Var med och tyck till. För Det har ju blivit en debatt bland författare väldigt mycket och kultur. men Jag undrar vad ni tycker. som sitter och tittar nu. Det är spännande att höra vad människor vill mm, absolut. ha. Ja, så kanske du kan få lite svar där, vad folk ja, längtar efter ja, också. Precis. Annars är det roligt med din fantasi att det är den som får bära. Och du öser ju ditt eget liv, förstår man ju. Ja, ganska mycket. Mm. Du, tack så mycket för att du ja, kom hit. och eh, Vi hoppas att Per Gustafsson kan komma med nästa gång. Vi kan väl lägga en bild en gång till på den här fina bilden så att man ser hur viktiga teckningar är i barnböcker. Vi kan väl säga, för det är många som frågar, mellan 69 år, ungefär. Va? Ja, 69 år är bra ålder. Ja, inte ja. 69, utan 69. Ja. Tack ska du ha. Ja, tack.